Kolla, Peppes bodega vet du. Välkomna till American Steakhouse Burgers. Det här var ju stans bästa barbecue food truck, eller hamburger food truck tidigare. Nu har de omlokaliserats, nu har de till ute på Boländerna. Smidigt när man är ute och snurrar. Men det blåser som tusan. Vad sa du? Men det blåser som tusan. Det blåser så inåt helskotta, men ja. Jag vill inte sitta där inne. De hade ingen bakgrundsmusik på, det ekar utan bara helskotta. Ja. Och vad heter det, folk sitter ju och äter. Så jag tänker, vi tar och går ut. Ja, vilken schysst vinkel. Vart det här är. Det? Ja, vad roligt. Det blåser inte för mycket i micken. Nej, jag vet inte, det blåser i lurarna så jag hoppas inte att det gör det. Jag har beställt in en dagens lunch. Det är då New York Mixed Fries. För den som vill veta vad de här hamburgarna är så lägger jag en länk till deras hemsida eller Facebook-sida där det finns meny. Jag gillade ju det här stället så mycket tidigare för att jag tycker att... Jävlar, vad det lät. Jag gillar det här stället därför att jag tycker att deras burgare har varit så himla bra. Smashed burgers, de har inte varit för juiciga, eller det har inte varit för mycket liksom... för mycket guck i, så det har blivit bara en soppa. Utan de har varit grymt bra, jag har saknat de här. Så att jag har ganska höga förväntningar nu på att de ska hålla den kvaliteten. Nej, men ska vi se. Nej, för fan. Jag tog en dagens lunch. Det var en hamburgare, men jag tog också en New York-burgare. Så var det. En mixed fries, chipotle-dip, tryffel-dip, jordgubb, milkshake. Ooh. Och du har ju käkat när de här var food truck. Mm. Ja, kommer du ihåg vad du gav dem för betyg då? Då var det bra, va? Det var svinbra. Jag var där och testade dem precis när de hade öppnat. Jag har ätit där så många gånger. Det var ju liksom på vägen hem från stan, helt livsfarligt. Den här jordgubbsmilkshaken. Den var svingod. Den är krämig, den är tjock. Den har mycket jordgubbsmak. Vansinnigt god. Okej. Okay. Sen är ju de så att de kör ju så här mixed fries, så det är då sötpotatis och vanliga. Och de... Det är en sån enkel grej som är så himla trevlig tycker jag. Ja. Mm. Man blir liksom... Ja, jag gillar den. Det är ändå lite kluvet där, för vissa gillar inte sötpotatis fries. Det kan man respektera. Kidsen hemma gör inte det, men då kan man ju få vanliga förstås. Ja, då kan man ta det. Men för oss som är lite mer världsvana så är ju sötpotatis fries. Men det som är svårt med sötpotatis fries, det är ju att få en krispig yta. Eftersom att de inte innehåller så mycket stärkelse. Men då kan man rulla dem i potatismjöl innan. Och då får du liksom en coating. Mm. De är goda, bra friterade. Här, jättevarm och skön dag vi valde. Ja. Ja, vi sitter alltså, ute sa jag. Det är varmt, men det, ja, det är varmt, också men det, fruktansvärt blåsigt. Det blåser storm. Här har vi chipotle-dippen. Och den... jättegod. Lite hetta, lite rökighet, inte för mycket. Det är den de alltid har haft. Och så är det tryffelmajonäsen. Men gör så måste jag tryffelolja i dem liksom. Det viktiga är att tryffelolja inte får ta över, det blir för mycket. Men jag tycker den är god. Okej, nu till liksom huvudattraktionen i den här resan. Ja, Martina, vad kostade en dagens? 110, var det så? Ja, 110. Ja. Och burgaren kostade 85. Ja. Den här dagens då, det är Nevada idag. Och då är det 100 gram svenskt nötkött, bladspenat, cheddarost, two times, smörstekta champinjoner, wait, japp. Svensk bacon crisp, gul lök och tryffelmajo. Den ser ut så här. Ja. Där har vi den. Där har vi den. Okej. Nu ska vi se. Jag vill inte vara den som är den, men stället bredvid, de kommer få konkurrens nu så vi sjunger om det. Ja. Den här är så himla god. Mycket stället champinjoner. Ja, jag ser sorry, inte, men det är Max. Sorry Max. Yes. Men alltså det här brödet för det första är jättegott. Det är lite fluffigt, det håller ihop bra, det är inte det minsta torrt. Det är bara liksom, det är en bra sätt att hålla ihop den här anrättningen på. Den är inte så grisig att man inte kan äta den i bilen. Löken ger jättemycket bra smak, det är mycket champinjoner.
Det är så fin stekyta på köttet. Det här är en av de bästa burgarna jag ätit i år. Jag har inte ätit så mycket burgare, men det är en av de bästa. Men den här är helt fantastisk. Det här är lätt en 8,5 utav 10. Vad sa vi att det var? Nevada. Det här måste jag komma ihåg att det är just den här jag ska ha. Just det, vi har mer att prova. Vi har en till. Det här är New York. Det stod faktiskt på den här, NY. Och då är det 100 gram svensk nötkött, sallad, tomat, cheddarkräm, pepperjackost, stekt lök och originaldressing. Så en ganska liksom neutral burgare. Kolla riktigt nära på den här en gång. Vänta, kommer lite närmare där. Ja. Ser du vad drömmig, vad heter det, liksom stekyta där? Och kolla karamelliserade löken här. Så öppna upp den lite. Ja, men du ser ju. Det är båda gott, va? Ja. Nu är vi här 10.30. För att 11, då smäller det till här. Är det byggarna som kommer då? Men, ja, jag skulle tro det. Men alltså, kolla hur många det är. Smidigt, bra parkering, nära vägen. Nära stora vägen, som vi säger när man kommer från Sala. Och sen så är det liksom... Ja, jag tyckte man behövde inte vänta speciellt länge på maten heller. Jag menar, vid foodtrucken, då var man ju van att vänta 25-30 minuter. Det gjorde inget. Ja. Den här är god. Den är bra. Men det är inte min grej riktigt. Jag tycker att det blir lite för sött med all karamelliserad lök. Jag förstår att man gillar det. Köttet är jättesaftigt. Det är jättemycket smak i köttet. Och det är liksom... Alltså, jag vet inte vilken kombination av liksom kött de använder i det här, men det är oerhört gott. Jag hade kanske tagit lite mindre karamelliserad lök, men det är för att jag tycker att den blir lite för söt i smaken för mig. Men i övrigt så är den ju bedårande. På en skala då? Ge ett betyg. Den förra fick 8,5. En sjua. Sjua. Den är god. New York, okej. Okay. Nevada, helt galen. Egentligen borde vi någon gång kanske komma hit och äta hela menyn. Vad tror du om det? Ja, det kan vi göra. Men det här är utan tvekan. Vänta nu, vad finns det för andra burgare i Uppsala som mäter sig med den här? Ja, men Bastard är ju bra. Det kan finnas någon annan. Men i mitt tycke så, nej. Det här är Uppsalas bästa burgare. Ja, det är det. Ja, bra. Det, ja. Ja, nu säger vi det. Där har vi titeln också. Nevada. Ja, det har vi. Nevada-burgaren är Uppsalas bästa burgare i mitt tycke. Kommer något tips och berätta om det finns något annat ställe som jag borde testa här i trakten. Annars, palla er hit. Köp en sjukt bra lunch eller middag eller takeaway eller vad som. En sen frukost, vad som helst. Men gör ett grymt bra jobb. Tycker ni det var kul så är vi förstås tillbaka snart med mer tester med alla tips mottagets tacksamt. Vi har en stor Sverigekarta hemma som bara väntar på att betas av. Och ja, jag lägger lite länkar till American Steakhouse Burgers i beskrivningen här inunder. Och, så här va, det här är Uppsalas bästa burgare. Det här är Uppsalas bästa burgare. Vilken är din stads bästa burgare? Då kanske vi testar den. Ja. Och om ni tränar med det. Då. Så om ni inte redan prenumererar så gör det. Bra. Hej då. Hej då. Nu ska jag ha en tugga till.